Ta upp pizzan nu. Ja, Henke från S-studenten har nu äntrat livesändningen. Mycket bra. Va? Ja, riktigt susse-grabb. Alla ska med på livesändningen. Oj, nej, minuspoäng. Vad tycker ni? Kör bra eller? Kommentera. Hold a cold drink. Heja! Det ser bra ut. Vi hoppas att kylningen håller här. Boardfib. Kickflip. Kommer en hammer. Ja, frossa fiber. Nej! Synd. Det är nu och sen får du ta över när min blir overheated. Det är någon i vägen här. Nej, de kommenterar nu på slovenska, vet du. Fan i vår kanal. Switch from board. Yeah, Luca. Oj,